Välkommen till Handla med Bill. Idag ska vi handla på ICA Maxi i Nacka. Det ligger i Stockholm. Jag är från Stockholm. Står just här nu med pappas hund. Han är inne och handlar i affären. Så jag vaktar honom lite grann. Sen är det min tur att gå in. Så tänkte jag ta med er in i affären. Visa lite grann vad jag brukar köpa. Sen så när jag kommer hem så kan jag visa lite mer ingående på alla varor som jag har köpt. Oj, nu är han galen här. Det blir ganska ett stort pack av kyckling med mera. Så där, många kassar leder. Jag tror det var 6 stycken kassar fulla med mat. Lite andfådd för jag gick upp med allting för trapporna, men vi ska lassa upp det här så får ni se vad jag har köpt. Så där då. Då har jag plockat upp lite grann. Vi börjar med frysvarorna. Så jag brukar alltid köpa 2 stycken sådana här 2 kilos kycklingpaket. Jag köper alltid ICA Basics. De är billigast. Det kostar 95 kronor för ett paket. Och de gjorde även tester med sådana här fryskyckling att det är så mycket vatten som pumpas in i de här kycklingfiléerna. Och så gjorde de tester på Kronfågeln och alla andra märken. Och de här var faktiskt de som hade minst vatten i sig. Så 2 stycken sådana. Det här räcker ungefär 4 dagar för ett paket typ. Sen så har vi lite ärtor. Kör ICA Basic där också. 1 kilo. Vi har Wokmixen. Ganska nice. Ett sånt här paket räcker till 2 stycken måltider. Så vi köpte ett halvt kilo frysta hallon. De har jag i smoothies. Du kan ha dem på grekisk yoghurt. Med mera. Och sen så köpte jag glass också. Jag har inte ätit så mycket onyttigt sen min förra bulk. Och den slutade i sista mars i år. Så att jag har börjat lite grann nu igen och käka lite onyttiga grejer, men jag kör ju en clean bulk. Vilket innebär att jag ligger ungefär 300 kalorier över mitt plus minus noll varje dag. Och om vi kollar på näringsinnehållet här då. Ska vi se. Ja. Sådär. Ja, man ser inte så jättebra, det är lite suddigt, men det är i alla fall 120 kalorier per 100 gram. Och ett sånt här paket är 240 gram. Så att det är inte så jättemycket. Ett sånt här paket räcker till 2 stycken glassomgångar, om man ska säga så. Så att det här är 6 stycken desserter med glass helt enkelt. Och då kan man göra lite varm hallonsås kanske på eller någonting. Så det där var frysvarorna. Och här har vi kylvarorna. Så köper 4 stycken liter laktosfri lättmjölk. Det är mindre socker i den. Det är därför jag är inte laktosintolerant, men jag vill bara inte få i mig lika mycket socker som det är den vanliga lättmjölken. Och de här räcker till 23 oktober och idag är det 5, så att det är ganska länge, 3 veckor nästan. Sen så har vi 2 stycken Skippies jordnötssmör. Det är typ samma näringsinnehåll på de här som andra jordnötssmör. Jag tycker den är ganska god. Och det är en creamy. Det finns crunchy också. Sen så brukar jag köpa Philadelphia.
Och det här är den lättaste som jag har hittat i Sverige i alla fall. Så det är 3% fett. Jag brukar köra med ganska fettsnåla produkter, för jag vill kunna äta lite mer av varje grej. Sen till proteinet, då har vi nötfärs. Det är 12% fetthalt, jag vet att det finns 10, men under det då blir det svårt att hitta i Sverige. Jag vet att i USA så kan man hitta 97% kötthalt och 3% fett, så att det är till och med kanske ännu mindre på något ställe. Sen köpte jag 2 stycken fläskfler. 3 stycken blodpudding. Blodpudding är bra att äta, vet du, när man inte har tid att göra ordning med mat eller om man bara inte har lust. Jag vet inte, jag tycker det är ganska gott också. Sen så 2 paket ägg. 15 stycken i varje. Massa tomater. Och sen så har vi massa potatis. Ganska bra kolhydrater. Man kan äta ganska mycket, ganska lågt kalori. Och sen 3 stycken spenatpaket. Jag brukar äta typ 60 gram spenat i alla fall varje dag. Tycker det är gott och det är lite grönt på tallriken. Det fyller ut lite grann, så det är nice. Så det var kylvarorna. Nu ska jag lägga upp torrvarorna också. Eller skafferivarorna. Så där, då har vi torrvarorna eller skafferivarorna. Det här var bara lite batteri som jag behövde. Så har jag ingenting med maten jag egentligen. Men citronpeppar. Stor burk. Curry. Gott också på bokade grönsakerna till exempel. Sen så en deo. Man vill ju inte lukta äckligt. Sen så ser ni här, vi har jättemycket kidneybönor och stora vita bönor. Sen här brukar jag göra sallader på. Så jag har, det är basen i salladen. Så att det är mycket fiber i de här också. Det är väldigt bra. Du ska få i dig ungefär 10 gram fibrer per 1000 kalorier du äter per dag. Så för mig så innebär det ungefär 35 gram fiber. Brukar ligga runt 35-40. Så många sådana. Sen så köpte jag riskakor. Jag har aldrig testat det här märket förut. Jag brukar köpa ett annat märke, men jag hittar inte dem. De kanske var slut eller jag vet inte. Men det här brukar jag äta, vet du, på kvällen med jordnötssmör. Jag brukar ofta ha ganska mycket fett kvar på kvällen att ta igen. Så att 2-3 sådana med lite jordnötssmör på, så kommer man upp i rätta mängderna. Sötströ. Det här är någonting jag kan rekommendera till alla. Det smakar precis som socker. Men det är 0 kalorier i. Du ska se om man ser här. Här, näringsvärde per 100 gram. Energi, 0 kalorier. Allt är 0. Så att det här är jättebra om du ska baka, vet du, kakor, bullar, whatever. Eller allt som du behöver ha socker till. Byt ut det till där. Det är lite dyrare, det kostar 42 kronor för en sån här påse. Men ja, det är jag som du vill. Jag använder det i alla fall. Sen så har vi Uncle Ben's långkornigt ris. 10 minuter tar det att koka det här. Smakar väldigt bra. Sen så har jag köpt lite mackor. Råkakor. Jag brukar inte äta så mycket mackor, men det kan också vara ganska bra att ta på kvällen ifall att du måste komma upp i kolhydraterna. Det är också gott att ha kanske lite Philadelphia på, eller ja. Det kan ha jordnötssmör på det också liksom. 2 ananaser. Bra med frukt. Vi tar mycket socker i, men det är ganska bra socker. Och det finns andra fördelar med att äta frukt per dag. Liksom. Du vill få i alla vitaminer och sådär. Det är viktigt att äta grönsaker och frukt. Så jag försöker få i mig så mycket jag kan per dag. Sen så har vi havregryn. Jag köper alltid fiberhavregrynen. Precis som jag sa innan så måste man få i sig ett visst antal gram fiber per dag. Så det här äter jag alltid 2 portioner av på morgonen. Så det är 80 gram. Så blandar jag det med 2,5 deciliter mjölk. Och sen så en skopa med proteinpulver. Så rör om det där och sen så är det varmt och såklart. Det kör i mikron. Det är jättegott. Ja, jag tror att det var allt faktiskt. Och allt det här gick på, ska vi se här, 1242 kronor på ICA Maxi. Då har vi allt här. Vi har ananas, fiber, havregrynen, blodpudding med mera. Så att 1242 kronor. Tycker ändå att det var ganska bra. Ett bonusklipp. Vill bara visa kylen nu när den var fylld.
Så här fylld har all den här kylen varit. Det brukar gå att ganska mycket mat här hemma. Och det är inte ofta jag åker och handlar storhandlar så här. Det kanske blir en gång varannan eller var tredje vecka. Så vi ska se här. Då har vi mjölken här uppe. Så har vi faktiskt alkoholfri vin där av någon anledning. Vi har jordnötssmöret, vi har krossade tomater, tomatpuré, vi har jäst. Jag gjorde kanelbullar igår, det var kanelbullens dag. Här har vi proteinet. Vi har köttfärsen där. Bakom köttfärsen så ligger fläskfilén. Här har vi blodpuddingen, kokosolja. Kokosolja är riktigt bra matfett att steka i. Jättebra fett, precis som avokado, jordnötssmör, mandelsmör med mera. Sen ska vi komma lite närmare här. Så har vi Philadelphia. Vi har ett paket av spenaten där. Här i har jag lite annat vanligt smör. Så har vi äggen här. Här är lite rostbiff som jag köpte igår, så det visade jag inte idag. Tomaterna. Här har vi potatisen och löken. Här inne är resten av spenaten och några tomater från igår också. Här står en öppnad mjölk. Alltid gott att ha lite extra kallt vatten i kylen. Barbecue-sås. Jag vet inte, den var god, men det är för mycket kalorier här. Jag gillar inte det. Det finns andra som är bättre, så jag ska köpa en ny sen. Sen har vi kallfond. Min kycklingfond är slut, så jag använder inte den där, men det glömde jag att köpa. Och sen, så, som sagt innan, det var jordnötssmör där uppe. Så ser det ut där. Kan jag lika gärna ta frysen när vi ändå är här. Så, här nere är alltid grönsaksfacket, så... Vi hade ärtorna här, vi har lite spenat, broccoli här nere, vi har bokmixen längst ner, här är en öppnad bokmix. Det här är min proteinhylla. Nu ligger det ju massa glass här för att det är fullt där uppe. Men i alla fall, vi har frysta köttbullar här inne. Vi har fläskkarré här, vi har mer köttfärs här. Vi har smör här. Sen så finns det kycklingklubbor här nere. Och så har vi kycklinglever längst ner här. Så den är rätt fylld nu. Det är dåligt med moderna frysar, de är så jävla små. Sen här uppe så brukar jag ha alla bär och frukt och sånt där. Nu ligger det ett kycklingpaket här. Vi har bären här. Här i finns lite frysta aprikoser, det var inte så gott så det har jag legat här i typ några månader. Och sen här har vi frysta äpplen. Det är också bra att ha som bas i smoothies och sånt där. Egentligen ska jag ha bananer här också, men de är slut, det glömde jag köpa också. Så, jag tackar för mig igen. Vi ser mig här. Har ett svartblankt kyl och frys. Det är jävligt snyggt, men det blir väldigt kladdigt om man petar på det. Men som sagt, tack så mycket, så ses vi i nästa video.